Profit snyggt. Jävla konungen. Det är Profit, $53. Back in business, damer och herrar. Välkommen till en ny video, jävligt kul att höra som dunder. Vi befinner oss högst uppe på toppen i Åre med en fucking laptop. Nu är det dags för lite CSGO case-öppning. Vi är inne på hellkiss.com. Videon är faktiskt samarbete med hellkiss.com. Jävligt nice att vi sitter här med laptopen. Ja. Hur högt upp är det? Hur många meter? 10 000? Nej, jag har ingen aning. Högt fritt fall? Högt fritt fall? Jag vet inte högt fritt fall det. I alla fall, vi ska köra lite case-öppning. Vi har 1858,23 dollar. Så öppna lite lådor för. Jävligt kul, jävligt nice. Hoppas ni är taggade, jag är fett taggad. Du är taggad. Ja, jävligt kul, nice, jag med. Om du skulle vilja öppna en gratis låda och få 0,75 dollar på sidan helt gratis, så är det bara att trycka på det gröna plusset uppe i högra hörnet och skriva in koden V2 och sen trycka på go. Så är det bara att köra, och glöm inte heller att du måste vara 18 år för att spela. Ska du köra stort på en gång, tänker jag? Vi kör stort på en gång, kunde jag se vad du säger. Men jag tänker typ diamant. Oj! Hey, wow. Jag tänker lite såhär, bara för att spice det shit up liksom i den här videon. Hälften av alla skins, alltså hälften av value. Få upp ner skins för $1000. Då kör vi giveaway på skins för $500 i videon. Åh jävlar. Så det är generöst nu är jävligt, det är generöst idag liksom. Ja. Så öppnar skins för $3000 och kör vi giveaway på $1500 i CSGO skins som vi öppnar här idag. Kolla på hela videon så missar du ingenting och så vidare. Nu trycker jag på open. 930 motherfucking dollars. Nu fucking flyger vi, boys. Åh jävlar vad det laggar. Det laggar. Men det tillhör ju. Det är ändå lite nice. Jag öppnar en diamond där. Oh! Det är minus. Det är väldigt mycket minus. Det är minus. Ruby Cherry, $450 också. Den dyraste lådan. Okej. Okay. Ska vi köra fem? Nej, jag ska. Det har jag inte. Nej, men vi lugn. Vi kör. Det här är saftigt. Det här är liksom 5 lax liksom. Men det är, nej, det är $450, ja, så det är typ 4 laxar i en lax. Det där är ju jättedåligt. Det är dåligt också. $100 minus där. Frågan är om det finns någon rolig case battle. Det är typ 20 minus. Mina händer domnar. Om du vinner den här, då ska det där toppa i snön då. Naken. Ja. Det är tre stycken här då. Lådor. Vinst på första. Vins på andra. Nu, det är dream case, det är dream case. Oh, jävlar, det är ju bra. Det är jävligt bra profit, det är jävligt bra profit. Shiny knife, ja. Exakt det jag tänkte på, du läser mina tankar. Ge en pim lite för... Shiny knife, $145, det här är då bara shiny knives. Så vi snackar liksom... knivar som skiner. Du får... Den var, nej, det vet du dåligare med. Shadow Daggers, fucking Case Arnold, Battle Scarred, Star Trek. $117. Det här är bland de fulaste knivarna i hela spelet. Alltså två buttplugs liksom fick jag i Star Trek. Jag kan säga så här, att datorn slukar i batteri här i kylan. Så vi kommer faktiskt behöva köra den här videon jävligt snabbt nu. Ja. Så jag tänker bara, är det diamond igen? Nej, men vi kör en diamond. En diamant och så satte vi på stort nu, för då hoppar Olsson i snödrivan. Ja, nej, men jag kanske också gör något kul alltså. Fast nej. Det där var ju jättedåligt. Det där var inte alls bra alls. Nej, det är en Star Trek knife. Nej, hans man undrar vi. Fan! Sista $87 upgrade till en kniv för typ så här 150 kanske? Ja, jag vet inte. Höger eller vänster, boys? Höger. Vi kör en höger. Det är en höger. Det är en höger. Höger bicep, nu fucking flyger vi. Nej, jag sov ju fast. Sov du vänster? Ja, vi kan ju bara böna och be. Nej, vänta. Nej. Nej! Oh my god, det var så nära! Det var på könshåret om jag får säga sådana saker. Vi ska in för $1600, vi började med $1800, så vi är i minus $200. Ja. Jag känner mig inte nöjd att köra giveaway på det här liksom. Jag vill, alltså det är fula jävla skins liksom, man vill ju gärna trade upp någonting, sälja alla äckliga, fula, tråkiga skins liksom. Oh, det är kallt, men det är... Det är jävligt kyligt, vantarna gled på väldigt snabbt där. Fuckan lång har vi inte öppnat. Nej. Det har vi faktiskt inte gjort. Det har vi inte. Nej. That's fuckan lång! Han kommer här nu springandes. Fuckan lång! Fuckan lång! Som ett jävla sjöodjur. Det är plus $7. Ja, $7. Det kan man fan köpa en kebab ur det för. Nej, inte året, för här är det dyrt och äckligt. Det kostade 150 spänn och är grå kebab. Nej, jag kör en Prince för $200 någonting. Ja, det får vi lugna oss lite. Nej. Nej. Nej.
Vad fan? Upgrade, höger eller vänster? Vänta, vänta, vänta. Inte nu, inte nu. Vänta, vänta. Vart pillar det? Vart känner du att det dras åt? Fan, din gylf är öppen. Jaha, oj. Vart känner du att jag ska bara känna lite här. Jag tror fan det är höger punkhylla. Det är nog höger punkhylla. Nu kör vi! Ja. Yeah. Och det är höger punkhylla! Yeah, ja! Tjena, tjena! $9 till 7 till till $150. Höger eller vänster? Säg något snabbt. Det är kallt höger. Okej, okej. Han kommer aldrig träffa oss. Alltså, ja, nej. Nej, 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 nej. Det är gigget. Nu börjar det bli inte så jättekonung väder här heller. Nej, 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 nej. Ja, det är snö också. Nej. Det går bra. Nej, det gör inte. Jävlar, snöstorm nu. Jag vet inte om ni hör oss jättebra, för det blåser så jäkla starkt här just nu. Vet du vad vi gör nu? Den sista case har du lådan. Sen fortsätter, viktigt. Sen fortsätter vi på en annan location efter det här, okej? Okay? Nu ska vi skära. Kom igen nu, Åre! Kom igen, Åre! Nej, Åre vill inte leverera. Det här är fucking fuck bajs. Fuck Åre, kebaben är äcklig. Fan. All right, allihopa, vi har bytt location, vi är tillbaka. Vi befinner oss just nu i Åreby. Lite senare på kvällen, det var så jävla kallt där på toppen. Så vi känner att, men vi rullar ner lite. Nu kommer en bil här. Hej publik. Tjena, tjena. Jag träffade dig igår. Tjena. Du möts igen alltså. Vi håller på att göra en helgkillsvideo här. Åh jävlar, här har vi fyrhjulig. Tjena, tjena, kommer du öppna låda här? Ja, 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 vi börjar här. Fan, vad fett. $4. Okej, vad är det mest jag får göra? Vad säger du? Vad är det mest jag får göra? Nej, men alltså, du får öppna en låda vilken du vill. Okej, en låda vilken jag vill. Ja, ja. Okej, nej, jag kör giveaway på hälften av allting jag öppnar i den här videon. Okej, ska vi öppna kniv eller? Eller, nej, det är för mycket kanske. Nej, det var kniv. Nej, men alltså, du har $280. Hittar du någon nice låda liksom? Vi kör en premium kniv då. Ja, den där är nice. Den vi nice. Langar den, vi langar den. Ja, då lutar man, nu kör vi då. Oh. Ja, det är lite laggy. Den är bra. Nej, vad fan, den är sämst. Vänta, vad kostar den? 140. Okej, okay, det är NT, det är bra ändå. Ja. Det är bra ändå. Nice try, nice try. En låda på $134. Den där, New Knives. Nej, men vi kör den. All right. Vad är namnet här? Leo. Leo. Nu öppnar vi Leos låda här. Okej. Okay. Får vi någonting under 115, då vet jag fan vad. Det är profit ändå som gäller. Ja, det är... Nej! Ja. $1 i profit, snyggt, snyggt, snyggt. Ska vi ha sladda medan du öppnar cases eller? Ja, det kommer låta som fan, så jag tror inte, inte när jag sitter här och kör, men... Men vi åker gärna med efter. Ja, ja. Det är en sån bil jag har ju. Ja, ja, ja. Nej, men det... Vi ska åka på ett. Nej, ja, för fan. Okej, Malik, så är vi tillbaka med $19. Jag ser ju direkt att det är så här Valentine's lådor här. Du vet, Alla hjärtans dag grejer. Och det finns en för $19 och vi har $19. Jag tycker vi kör den. Du tycker vi kör den här. Jag känner lite att det är en schysst vibe här. Och jag gillar att lådan laggar lite. Det gör det hela lite bara bättre känsla. Den kan vara bra, den kan vara bra. Ah. Nej, vi är minus, jättetråkigt att se, jättetråkigt att se. Vi går in i inventoryt och vi ser att vi har grejer för $1,700. Ja, jag känner någonstans att det här är inte bra. Nej, för fan. Ska vi sälja alla så här safari mesh och du vet de här äckliga så här $100 knivarna? Det är inte bra grejer. Vi vill att vi ska få så mycket som möjligt så vi kan ge iväg så mycket som möjligt. Det är det som är hela processen med det här liksom. Okej, okay, Alex, du får välja en låda. Vi har $246 här. Kör, ta av computern. Nu kör vi. Vad öppnar vi då? En Prince! Ja, det är fucking Prince! Kom igen nu! Kom igen, Åre! Åh! Oj! Åh jävlar! Ja! Det är en Karambit Keysonen Minimal Wear för $602. Hör du det? Ser du det? Du kanske inte gör det, men jag ser det. What the fuck? Vi kör en diamond alltså, helt ärligt. Den här, alltså... Senaste halvåret så har jag bara fått Huntsman Knife Ultraviolet, Star Trek, nästan alla gånger jag öppnar här. 9-10 fall. Okej, okay, vi profit typ så här. Nu vet jag, säger bara $40 kanske, $30, jag vet inte, så länge inte jag får handsmännen så är jag glad. Men vad säger vi har $50 kvar, då tänker jag, dream, $50, perfekt. Vi flyger på den. Puff. Nu får vi starter, kom igen nu. Ja, men den vore ju trevlig att få alltså. Det är en kniv i alla fall, det är en kniv. $95, ja, det är bra, det är profit. Oj, oj, oj. Trevlig kväll på det. Tjena. Det är året, vad som händer. Ser du vad jag ser? $2,180 har vi. Vad hade vi från början? $1,900, $1,800 kanske var från början.
Det här, det är profit, det är bra, men det är tillräckligt profit. Det är inte tillräckligt. Jag tänker fortfarande allting som är typ 100 under $150 säljer vi av. Den säljer vi av också. Och den här säljer vi av. Fan, det är folk här. Det är fan lördag kväll. Folk kanske är lite drunk, jag vet. Nu öppnar jag en Prince låda där. Kör vi. Jag öppnar en Prince här nu. Prince. Ja. Eller. Alltså Prince. Håller vi tummarna här. Det är Hellcase boys. Det är Hellcase. Look into your eyes, I can see the broken eyes. What I like to you, baby. What I like to you. Oh yeah. Han alltså, fan. Det är CS-kisten. Ja. Va? Ja, det är Hellcase, man. Jag spelade precis Counter-Strike innan jag kom in. Du gjorde det? Jävla konung alltså. Vad har du tjänat för något? Nej, men vi är på $2,000 någonting. Jag har $135. Välj en case. Vilken? Vadå? Vadå, har du tjänat peka pengar på, eller? Ja. Nej, peka på någonting som jag ska öppna nu. Den där tar vi. Men den är, den är jättebillig. Jaha, okej. Vi ska ta något dyrt. Ja, något dyrt. Ja, den här kör den. Har vi råd med den? Vi har inte råd med den heller. Men vi säljer om lite. Vet du vad, jag väljer åt er. Vi kör här, 126, den har vi råd med. Okej, men skitbra. Vad kan du vinna? Vi kan vinna allt det här. Det här är liksom knivar till ett spel som heter CSGO, om du vet vad det är. Nej, min son med CSGO. Ja, det är CSGO. Ja, det där var skit. Den här är jättedålig. Det var skit. Bättre tur nästa gång. Vi upgradar, vi kör en upgrade. Hörrni, ha det bra alltså. Detsamma, kul att åkas och så vidare. Jag ska supa som fan ikväll. Ja, gör det. Lycka till, allt är stängt. Här, ta en bild på mig och skicka till din son här. Det är en sån i hand. Nej, han är det alltså. Det är lite mysigt. Det är mysigt här i byn. Ja, men vi drar ju hem imorgon. Vad gör ni här då? Vi åkte skidor och Gamea lite nu här. Vi har druckit lite jägermajser i backen och haft det nice. Har du skrivit det? Nej, ni pratar ju med mig. Ja, förlåt. Jag är inte så multitasker som ni är. Vi är snabba. S-A-M-P. Sampe, som det låter. Samlevnad blev det. Nej. Ah, fan. Vill ni följa med på fest eller? Nej. Jag, det är, alltså, jag tror faktiskt inte det. Jag sitter och öppnar CS-lådor här. Alltså. Men ja. Nej, jag ska hem och gamea imorgon med mina nya skins. Jag önskar en trevlig kväll. Gamea på. Lugnt. Verkligen inte. Nej, men du, var kul. Ja, kul. Ha det bra. Trevlig kväll. Kör. Det ska vi. Släpp datorn och sug. Ja. Alex, vi kör upgrade. Höger eller vänster? Vänstra punkkulan. Du känner att det bara rycker till lite igen, eller? Det pulserar. Nej. Ja, vi torskade den. Fan. Tjena. Jag kommer sälja den här nu. $400, fuckan lång, nu kör vi, fuckan lång låda, nu kör vi. Let's go. Kom igen, nej, jag får alltid den här, det är det. Ja, vi säljer skiten och vi har inte råd med en till. Vi har råd med Prince. Alltså, prinsen är med oss jävligt mycket ikväll, känner jag. Krambiten gjorde mig väldigt glad att få. Det är kallt. Okej. Nej, men det är lugnt, vänta. Vänta Alex. Nej. Vad är det för jävla? Alltså, det här kan gå antingen helt åt, alltså, toppen av skidbacken, alltså riktigt dåligt. Fast, ja, jag vet inte vad jag säger just nu, men det fattar jag menar. Ja. Eller så kan det gå jävligt bra. Så vi kommer köra, det är $300. Vi har 38,69% chans. Höger eller vänster? Jag är vänster, du är höger. Okej. Sten, sax, påse. Höger. Det är höger. Åh, fy fan! Kom igen nu. Jag har inte enough med balance. Va? Då har jag väl. Nu kör vi. Jag går fort. Det var vänster. Alltså, det är ert fel alltså. Jag förlorar. Nej, tack inte. Det är tyvärr ursäkta. Ärligt talat nu. Vill du sluta? Ja, verkligen. Sluta. Nej, men jag vill inte få det med. Jag tackar ändå. Du mår skit. Vad säger du? För du mår skit. Nej, jag mår asbra. Ja, du mår skit. 3, 2, 1, 63. Kom igen. Alex, kör du. Och det. Nej, vänta. Jo då. Applåder. Nej, det är så jävla kul. Ja, jag är fan en tönt. Vänta, är du från Göteborg? Ja, verkligen. Nej, det är det. Verkligen. Tjena. Det är bara kolla. Va? Nej, men vi... Åh, fy fan vad min stjärt är kall. Min med. Åh, fy fan. Vi kör Hellcase här. Åh, fy fan vad... Nu kör vi här. Mitt i Åreby. $200. Vi kör en Oni Tajir.
Det är profit! $53! 50! Kan vi träffa lite för det? Där, tack för tutan! $2,000! Där. All in på grön, det är inte lätt där, men vi tackar och bakar ändå. Nu kör vi en Thunder! En Thunder struck-låda, $63. Den här brukar vara jävligt dålig, men jag vet inte, jag hoppas att Helkis gjort nu så att den är bra. Det kanske den inte blev nu. Jag går på pungen. Nej, $68, den är bra. Alltså Alex, det här går bra nu. Det här går jävligt bra. Damer och herrar, vad jag kan se, vad ni också kan se just nu, så har vi öppnat grejer. Och vi har skins i vårt inventory här för $2,092. Så $2,000 om vi ska avrunda 20 lax. Nej, det är inte 20 lax, det är typ 18 000 kronor. En applåd. Applåd. Mitt i Åreby, en jävligt rolig caseöppning. Massa randoms som gör oss, det gillar vi, det tycker vi är kul. Jag kommer ge bort hälften av alla skins. Jag kommer ge bort skins för $1,000 i den här videon. Så jag kommer splitta allting. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vi har sju skins. Sju grejer. Jag kommer ge iväg 4 styckna grejer. Så antingen så blir det 4 knivar. Ja, vet du, 4 grejer kommer jag iväg som har totalvärde på $1,000. Så det kommer bli 4 olika vinnare i den här videon. Det ni behöver göra för att vara med i tävlingen i GWN, det är att prenumerera på kanalen, likea videon och kommentera din Steam-profil. Länk, alltså vad du heter på Steam, gärna länk också så blir det lättare för mig att bara klicka in. Och jag kommer dra en vinnare en vecka från att den här videon har släppts på min livestream på twitch.tv/sampevetro, så kolla in där. Kom ihåg att göra allt det där nu så att du inte missar någonting. Nej, för då, fan, det är helt jävla gratis av mig. Du kan ju få en jävla, fan vet jag, en Falchion Eye Fade Minimal Wear. Det är $228, ja. Rätt ner i plånkan eller i CS grejen liksom, det är skitkul. Jävlar, bara kör den, bara kör den. Jag tackar och bockar för att ni kollade på den videon. Hoppas ni har en trevlig fortsatt morgon, kväll, middag, natt. Kör till Åre. Vi har haft jävligt kul här. Om ni inte har sett vloggen, videon har varit här, gjort en jävla massa roliga grejer. Kolla in den. Tack och hej, tja.